Moa Edrud. Första passen gjorda med Bayern. Vad säger du? Vad är dina första intryck av ditt nya lag? Jag har fått ett väldigt bra intryck. Mina lagkamrater är supersnälla. Tagit in mig i gruppen väldigt fint. Och tränarna har gjort det lika så. Så väldigt proffsigt, väldigt bra. Jag trivs. Vill du berätta om bakgrunden till att det blev Bayern? Det har varit en liten diskussion nu hela våren, vintern. Och när det blev klart att jag faktiskt kunde komma så var det en självklarhet. Så ett väldigt fint val. För den som inte liksom har som stenkoll på din bakgrund och så, berätta liksom vart du började och liksom klubbarna du har varit i. Ja, jag kommer från Vårgårda och spelat där i min moderklubb Södra Härarna. Sen blev det lite Holmalund i Elitettan. Sen spelade jag 2 år i Växjö när de kom upp till Allsvenskan. Och efter det gick jag till Norge och spelade i Bergen i Arna Björnar. Och nu sist så kom jag från LSK, Lillström, Oslo. Hur skulle du beskriva din spelstil som målvakt? Jag är orädd, väldigt kommunikativ, gillar att prata, hörs väldigt mycket. Ganska bra med fötterna, bra på att blocka bollar och göra lite så närkampsspelet är väldigt bra. Så det är jag. Hur ser du på liksom situationen som är nu? Det är ganska många målvakter och en ganska hård konkurrenssituation. Hur ser du på att komma till den? För mig så är det mest bara en fin situation att vara i. Jag vill ha en vardag där jag kan utvecklas. Jag känner verkligen att det typ inte finns ett bättre ställe att utvecklas på. Jag kan se upp till spelare och lära mig mycket av dem. Tammenen, väldigt bra. Fia, väldigt bra. Det ska bli kul att träffa Ella också. Så jag är väldigt nöjd. Det är ett 3-årsavtal du har skrivit på. Vad är liksom målsättningen med tiden i Hammarby? Först och främst så ska jag utvecklas. Jag är i en ålder där jag har spelat lite. Fått starttid. Nu får vi se hur det blir. Men jag tror att mitt första mål är bara att utvecklas, bli bättre. En fin stämning, en glad gäng, väldigt högt självförtroende i laget, så ja, bra stämning. Vad gör det för liksom er som lag att få den här typen av inledning om man jämfört med förra året som var liksom motsatsen? Nej, men det är väldigt viktigt att få den här starten och det ger bra med energi till att fortsätta och jobba med det vi jobbar med och utvecklas. Du fick hoppa in och göra mål i premiären här. Hur kändes liksom inhoppet för egen del? Nej, det var skönt att få komma in. Jag hade bra med energi och också kul att göra mål. Det var ingen liksom, vad kände du liksom vid målet? Det kändes som att det var liksom ingen tvekan när du fick bollen. Nej, jag fick en fin passning av Madde. Kom i ett bra läge och får ett bra träff också på bollen, så den satt fint. Var det ett passande läge liksom för dig att komma in i matchen? Ja, jag syns det öppnas upp lite. Vi fick större ytor, så ja, det var egentligen bara att köra. Vad säger du om inramningen som var på plats? Nej, fantastisk. Det är alltid magiskt att spela på Tele2 och föran så mycket fans, så ja, väldigt kul. Uppsala borta härnäst. Ni spelade ju en typ samma match för ungefär en månad sedan i gruppspelet. Vad minns du av laget ni mötte då? Nej, men det var en tuff match. Det är alltid svårt att spela mot lag som ligger lågt. Så det är viktigt att vi är tålmodiga i vårt spel och ja, prova att ha högt tempo i matchen.